Välkomna till en ny video. I den här videon ska vi köra Fortnite. Som ni vet så laddade jag upp en video för 2 timmar sedan. Men vi ska ändå göra den nu. Vem bryr sig? Gör videos när du vill. Okej! Scratch! Miao, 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 miao! Goody! Och Kalle! Ja? Inga TikTok-danser nu. Lägg dem längst bak i locken. Vänta, du dansade den men ljudet kom inte. Det var bra. För att... Och ingen radio till låten, bara Party Royale. Ja. Men när vi kör bil, vi tar ingen radio på. Bara, för annars kan den bara bli... Du vet. Ja. Vänta. Var ska vi landa? Ja, det är stora frågan. Okej, vi landar Holly, okej? Vänta här. Ska vi landa Holly, eller? Bara stänga av lite fodral. Ja, vi landar Holly. Stänga av fodral, stänga... Vi kan ju stänga av... Nu ska vi landa Holly. Ja, mitt game är lite buggigt. Jag vet inte varför. Varje gång jag spelar in för er så blir min grafik jättekonstig. Ja, du laggar sönder. Ja, men jag är på så här 70 fps, 100 fps när jag laggar sönder. Och som förra gången. Allting ser ut som en sörja. Jag landar här, kebabhouse. Jag tror jag måste hejda i träden. Hallå? Varför? Jag tror vi ska göra en challenge. För jag inte kan göra någonting. Vi ska göra att du ska carrya mig till alla gamet. Vad är carrya? Att du ska såhär protekta mig. Protekta. Vad är protekta? Klippa bort det där. Aj, aj. Alltså, titta på den här personen. Alltså. Nej, nej. De kommer döda mig. De kommer döda. Okej, jag kommer till dig. Men det är 50 kurs med mig. Aj. Vi kör igen allihopa. Ja, vi måste göra någonting. Inte med ett game så laggigt. Vi provar med ett... Low. Off. Ner. Kommer det hjälpa för mitt FS? Kalle? Ja. Jag tror det är buggat. Så. Jag går tillbaka till lobbyn. Ja. Men nu klipper du väl? Nej. För att. Klipper du inte? Nej, vi ska försöka. Nu ska klippas. Klipp det där så. Och nej. Där. Nej. För vi ska inte klippa. Jag klipper inte mina videos. Minecraft-videosarna. Men... Nej, jag vet. Inga danser! Dansa inga danser! Men den här dansen. Nej. Man ser så ledsen ut med skoltrupen med den där dansen. Gissa vilket skin jag hade förut. Jag sätter på mig skateboarden. Nej, passade verkligen inte.
Jag gör dig till party leader och sen gör mig till party leader, okej? Okay? Så nu. Bra. Nej, du får vara party leader helt enkelt. Vi måste göra någonting. Och just det, jag vet vilken pickaxe jag använder. Hallå, är det Jan? Ska vi bygga Skybase? Det kan vara challenges för den här. Ja. Matchen. Så ni vet, ska vi ha en challenge varje match. Så den här matchen ska Och den här matchen ska vi göra Skybase. Exakt. Betting. Du är free. Jag bara skriver jorden på ett jätte konstigt sätt. Fattar du att du har tur med en liten tråd? Fattar du att du är sjuk? Jag går att bli scratch. Now, cookie. Now, cack. Bag man. Ska vi landa whipping eller så där är mest så här träd som man kan bara hugga. Kitty. Let. Gissa vad vi ska landa whipping woods. Mitt skin ser jättekonstigt ut. Vem bryr sig? Jag har ändå fått ett nytt skin i alla fall. Alltså, någon fick komma upp på det där tornet. Hur gjorde de det? Varför? Någon stod där uppe. I det här tornet. Oj, det är sönder på det här tornet. Kalle? Mitt spel är laggigare än bajskorvens. Hallå, vi måste bygga upp. Hallå, det är inte bra att göra så här. Nej. Vem sköt ner oss? Vi bara tar sönder tornet, vem bryr sig? Det kommer falla nu. Så. Titta den där snubben, han bara bygger, han har byggt fett mycket. Jag ska också göra det. Okej. Ja, så. Skybase! Han är nog väg. Skybase, Weeping Woods. Jump now. Yes. Tycker ni att det låter som en katt när man hoppar? Vi ska göra Skybase i alla story. Fattar du? Vi ska över här. Jag ska landa här. Så kan vi börja. Jag ska landa här. Så mitt game ser så konstigt ut. Vänta. Jag kan inte ens se mark. Där var mark. Nu blev mitt game bra igen. Och men det enda som var dåligt var huset. Vänta. Vad händer om jag sätter graphics på? Nej. Textures på. Epic. Jo, då funkar det. Det var bra. Kalle? Ja? Formar du? Ja, jag formar. Alltså jag har redan 131 maps. Hur mycket har du? 235. Nej, 179. Vi måste ju ha så mycket trä som möjligt. Alltså, önskar du att det fanns kistor nej, i formen? Nej, det här är... Nej. Nej. Vad hände? Någon sniperar mig i foten. Aj. Jag kommer.
Ja, tack. Run. Jag prick 300 i trä. Och sen blir du så här revad automatiskt av någon bugg. Ja, titta, det är han som sniperar mig. 100%. Vi ska faktiskt göra challenge, låt oss vara. Exakt. Och så gör vi dörr här. Får jag bara göra ett lifehack? Nej, det funkar inte. Alltså, vad ska vi göra? Den pusha. Ja, vi ska vi köra nästa game? Jag tror det skulle bli ganska bra. Det är så gott. Vänta, du fick jag också. Du fick båda. Alltså, vi kommer klara den här kärnan ändå. Vi trodde vi skulle dö. Ja, men ingen kan stoppa oss. Rejarna. Men rejarna och han lilla pickaxen, ja. Och ingen kan stoppa oss. Vi tar looten. Nu så. Har du lite vapen. Som om någon försöker döda oss så. Nej. Okej, det är ändå bra att cirkeln kom så vi vet vad vi ska. Ja. Så vi ska in dit sen. Men det är ändå inte så långt. Jag måste forma lite mer. Ja. Jag måste forma. Jag har 630. Nej, just det. Jag hade åt mycket trä. Nu har jag åt lite trä. Tog du min trä? Jag tog, vad heter det? Men om jag följer på, ja, så ger jag allt mitt trä till dig. Och sen får jag forma mer. Mm. Vi måste skynda oss för stormen kommer snart. Ta så mycket du kan. Vem bryr sig om du har en hall? Exakt. Vem bryr sig om du har en hall? Visst. Bryr du dig om du har en hall? Ta lite kyl. Nice. Okej, jag 874. Vi måste gå lite mot, vad heter det, cirkeln. Ja. Och om vi går lite mot cirkeln, då har vi mindre på skybase. Vi kan fortsätta. Ja. Vi fortsätter att lite att forma. Hitta. På vägen in till cirkeln. Hur mycket har du? Jag har 400. Jag tror det där räcker. Jag har nästan, jag har 999 om några sekunder. Ska vi ta det? Tänk så vinner vi. För jag har, båda vi har snipers, så vi kan ju snipera dem där nere och då kan vi vinna. Men jag har bara 2 skott. Ja, jag har 7. Nu ska vi snart börja bygga upp vår skybase. Visst är det en? Ja. Vi ska bara upp lite. Ja. Vi inte behöver bygga. Vi måste upp på det här berget. Har du vetat att, vad heter det? Laserbeam har hackat Party Royale så han kan prata vilken sekund som helst i Party Royale. Ah. Nej, alltså, nej, man då. Nej, nej. Oj. Så. Nu ska vi börja bygga vår skybase. Ja. Nu ska jag bara. Jag tänkte på en sak. När jag lightade campfiren så tog det match. Ja, kom. Vi får, jag tar de här sticks. När de är metall. Äsch, vem bryr sig? Det är bara några styck. Det är bara 30 metall. Bygg upp, du har mest. Om någon skjuter ner oss där vi köra. Alltså vi önskar att någon hade Mandalorians typ jetpack så skulle en överleva. Nu är det liv eller död. Ska vi hoppa in i Zero Point eller? Nej.
Nej. Vänta, vi måste vara ovanför Zero Point. Det känns säkrast. Ja, nu är vi här nära Zero Point. Vad hände? Vad hände? Hey, hör du ljudet eller? Ja, jag hör. Kom, nu ser vi upp igen. Du bygger nu. Vänta, jag tror vi är klara. Så. Vänta, vi så står vi här uppe alltså. Nej, bygg inte ut, vi väntar tills nästa cirkel. Vi bygger lite mer upp. Är det där Mandalorian? Om det är det så är... Alltså, Mandalorian är inåt. Nej, jag ramlar ner. Fan. Nej, jag ramlar ner. Asså, såklart någon skjuter ner vår... F-I-L. Ja. Ja, det är fylld. F-L. Ja, ja. Då kör vi nästa game. Ja. Vi kör bara ett game till. Och det ska vara att vi ska försöka vara den första som dör. I hela matchen. Vad så? Vi ska försöka vara den första som dör i hela matchen. Vänta, ja men det är ändå, det är intressant för jag ska gå snart. Ja. När ska du lägga ut videon? En tills nu får jag ingen, vi bara sitta här. Och vänta. Jag går till lobbyn så. Nej, vi redan. Ska vi verkligen köra en till match? Eller ska inte videon vara slut? Jo, men nu är videon slut faktiskt. Så hej då! Ja.